Idag är det torsdagen den 5 september 2019. Lite kul, när jag var här i förrgår, då var jag 57 år och nu är jag 58 år, så nu har jag blivit gammal. Jämfört med sist. Jag fyllde nämligen år igår, 4 september 2019. Då fyllde jag 58 år. Och då var det lite som kom hälsa på mig. Bland annat kom min syster och svåger och mamma och hälsa på. Och sen på kvällen kom min brorsa också hälsa på. Så fick jag presenter från familjen hemma och grattade mig lite här och var. Kul, nu ska jag bara se om motor kanske har släppt om man har tur. För jag har stått nu med olja och grejer i cylindrarna sedan jag var här sist för 2 dagar sedan. Ska bara känna så här med veden. Jag ska få ta i olja i cylindrar och sånt igen. Jag tänkte på sist hade cylindrar, tog bort stiften. Visste inte vilken storlek skulle vara på nyckeln. Hade jag en 27a och den var lite stor känns som. 26 hade varit bättre, men man drar inte den här så hårt, man får känna att det går bra. Det gick bra med 27. Jag kom på efteråt att det är säkert en tum egentligen. För det är tum på så här. Och en tum, det är 25,4. Så ska man millimeter, 26 ska det helst vara. Men jag hade en 27a där, det gick bra det också. Man får vara försiktig. Det känns bra tycker jag. Nu ska jag känna om det går att känna på veven med foten lite grann. Ska jag ta bättre. Ja, jag behåller tummar här. Jag tror inte att den lossar, men man vet aldrig. Nej, likadan. Ah, ja. Då ska jag få ta bort stifta i olja och grejer. Får se hur jag gör. Finns det både krypolja och kan ge mer sån. Man kan ha i hypoidolja, såg jag att det stod där inne också. Det viktigaste att få loss motorn nu och få igång den, det är ju inte lika viktigt, utan motorn måste ju loss. Så att den fastnar värre.